Hej och välkommen till del 5 i min serie här om mörkläggningen av Estonia-katastrofen. Som jag tidigare berättat så har jag stridit i över två års tid mot svenska rättssystemet, åklagarna och poliserna. Jag har skrivit 25-30 dokument och krävt att få veta varför polisen och åklagarna inte påbörjar en förundersökning gällande katastrofen i och med att det har framkommit nya uppgifter om att det var militära transporter ombord och att det är många skador och hål på skrovet. Enligt svensk lag så måste polis och åklagare påbörja en förundersökning om de får in en anmälan, om, som i mitt fall då, att jag har starka misstankar för att min pappa kan ha mördats i samband med den här katastrofen. Men polisen och åklagare vägrar att påbörja en förundersökning. Och detta är då på grund av att Sveriges regering har lagt Estonia-katastrofen eh, under eh, lagen om abolition. Det vill säga att man får inte påbörja en förundersökning om Estonia-katastrofen. När jag får veta att eh, så är fallet så vänder jag mig till vår statschef, det vill säga kungen. Jag ställer då frågan till kungen om han kan hjälpa mig eh, i och med att lagen om abolition är en lag som överhuvudtaget inte ska existera i en demokratisk rättsstat som Sverige påstår sig vara. Jag skickar då ett brev till kungen, eller Kungliga hovstaterna som det kallas i Sverige och får då det här svaret från Margareta Thorgren. Hon är då informationschef på Kungliga hovstaterna. Hon tackar för e-posten och berättar att hon är ledsen för det. Sveriges statschef har dock ingen möjlighet att ingripa i frågor av detta slag. Kungen har en ceremoniell roll i statsförvaltningen och är därför helt förhindrad att hjälpa till i enskilda ärenden. Från Kungliga hovstaternas sida kan vi därför endast hänvisa dig och dina frågor till regeringskansliet, justitiedepartementet. Detta brev skickas då från Kungliga hovstaterna till mig den 25 augusti 2022. Nu har jag bytt brev här och lagt ett brev som jag, mitt svar då till denna Margareta Torgren på kungliga hovstaterna. Hon påstår då att kungen enbart har en ceremoniell roll i Sverige, vilket jag anser inte stämmer. I och med att vi kan titta i vår egen grundlag, regeringsformen och läsa om vår kung, det vill säga vår statschef. Femte kapitlet i regeringsformen om just statschefen så framgår det då att i paragraf 3. Statschefen ska hållas underrättad om rikets angelägenheter av statsministern. När det behövs eh, sammanträder regeringen i konselj under statschefens ordförandeskap. Kungen eller drottningen som är statschef kan inte åtalas för sina gärningar. En riksföreståndare kan inte åtalas för sina gärningar som statschef. Går vi vidare i regeringsformen och hoppar över till tionde kapitlet, internationella förhållanden och läser då elfte paragrafen. Regeringen ska fortlöpande hålla utrikesnämnden underrättade om de utrikespolitiska förhållanden som kan få betydelse för riket och överlägga med nämnden om dessa så ofta det behövs. I alla utrikesärenden av större vikt ska regeringen före avgörandet överlägga med nämnden om det kan ske. 12 paragrafen. Utrikesnämnden består av talmannen samt nio andra ledamöter som riksdagen väljer inom sig. Närmare bestämmelser om utrikesnämndens sammansättning medas i riksdagsordningen. Utrikesnämnden sammanträder på Kalle's av regeringen. Regeringen är skyldig att sammankalla nämnden och minst fyra av nämndens ledamöter begär överläggning i viss fråga. Ordförande har vi sammanträde med Ordförande vid sammanträdet med nämnden är statschefen, det vill säga kungen. Eller om han eller hon har förinder så är det då statsministern. Ledamot av utrikesnämnden och den som i övrigt är knuten till nämnden ska visa varsamhet i fråga om meddelande till andra om vad han eller hon har fått kännedom om i denna egenskap. Ordföranden kan besluta om ovillkorlig tystnadsplikt. För mig låter ju detta som att vår statschef har en väldigt stor makt och inte enbart en ceremoniell roll som Kungliga hovstaterna påstår i sitt tidigare brev. Och jag ber då ännu en gång att få besked om vår statschef lagt själva frågan om användet av abolition under ovillkorlig tystnadsplikt. Nu undrar ni kanske varför jag ställer den här frågan till kungen om just det här lagrummet, ovillkorlig tystnadsplikt. I, det är ju så här, i och med att varken riks polischefen Anders Thornberg eller riksåklagare Petra Lund kan uppge vilket lagrum de stödjer sig emot när de fråntar mig mina lagliga rättigheter som målsägare så förstår jag att de på något sätt lyder under någon form av tystnadsplikt. för Annars hade de bara kunnat tala om vilket lagrum de använder sig av. Nu kan de alltså inte tala om det, för de får inte tala om det. Så någon har alltså lagt det här lagrummet under tystnadsplikt. Och den enda som kan besluta om ovillkorlig tystnadsplikt i landet Sverige är alltså Sveriges statschef, kungen. Om då inte kungen är frånvarande, då är det statsministern. Nu har inte jag sett att vår kung har varit frånvarande under de senaste 28 åren. Så jag antar att det då är statschefen som har lagt det här under ovillkorlig tystnadsplikt. Som många av er vet så skriver jag en bok om Estorna, mörkläggningen av Estonia-katastrofen. Min undertitel till den här boken är Tystnaden är talande. I mitt fall, jag har alltså hållit på i över två och ett halvt år. Jag har skrivit tusentals dokument. Jag bråkar med regering, riksdag, åklagare, polis, domare, justitiekansler. Alla i Sverige i stort sett. För jag vill veta under vilket lagrum Svenska staten har lagt katastrofen som gör att jag inte får några lagliga rättigheter i mitt eget hemland längre. Eh, allt handlar om det här, den här, det här man säger, tystnaden är talande. Hade någon velat berätta sanningen så hade man gjort det. Eh, så fort någon är tyst så är det i sig ett bevis för någonting. När det gäller den ovillkorliga tystnadsplikten som alltså vår statschef har lagt abolitionen under, så är det samma sak där. Hade kungen inte lagt abolitionen under tystnadsplikt då hade han bara kunnat svara att mig så. Han hade kunnat skriva ”bästa Åsa Myrberg, jag har inte lagt abolitionen under tystnadsplikt”. Då hade inte jag behövt älta vidare med det här. Nu svarar inte kungen eller kungliga hovstaterna, och det är för mig beviset. Tystnaden är talande. Har man inget svar att ge, då är man tyst. Och när det gäller Estonia-katastrofen så är alla poliser, alla åklagare, alla domare, alla justitiekanslar, alla regeringar, alla riksdagar tysta. Tystnaden är talande. Här bredvid ser ni ett mitt sista, senaste brev till svenska staten, till alla ansvariga för den här katastrofen... Jag har skrivit ett femtontal sådana här brev i, under två års tid. Jag får aldrig något svar. Det är det jag menar. Tystnaden är talande. Ingen kan svara varför jag inte får begrava min pappa. Eller så får ingen svara. Och Det är bedrövligt att inse att ingen människa i hela Sverige har ens omtanke att svara eh, på, en, på ett brev, det är tyst. Tystnaden är fruktansvärt talande. Eh, här bredvid har jag lagt upp sidan två på mitt brev som jag skrev den 13 januari 2023. Det är så här att jag har stämt svenska staten för att de använder sig av lagrummet abolition. Eh, jag vet när jag blev intervjuad av Thomas Jutarnerva att han missförstod mig men det jag stämt staten för är alltså användandet av lagrummet abolition. Det är det själva grunden för stämningsansökan egentligen handlar om. Och för att människor då ska kunna vittna om deras vetskap om katastrofen och abolitionen, så är kallat 391 vittnen. Och för att dessa 391 människorna ska få möjlighet att vittna under ed så krävs att man tar bort deras sekretess och deras ovillkorliga tystnadsplikt. Därav skriver jag så här till, eh, till svenska staten och allihopa. Jag begär att svenska staten omedelbart omhändertar min fars kvarlevor och återlämnar dem till mig så jag får begrava honom i vigd enligt mina kristna värderingar. Jag begär att Sveriges regering omedelbart häver abolitionen över i katastrofen. Jag begär att vår statschef, Kung Carl 16 Gustaf, omedelbart häver all ovillkorlig tystnadsplikt som denna katastrof är belagd under. Jag begär att Säkerhetspolisen omedelbart häver den sekretess de har lagt över utredningen gällande i katastrofen. Jag begär att svenska staten omedelbart påbörjar en officiell utredning av denna katastrof på ett professionellt sätt och genom en rättvis, oberoende och opartisk rättegång. Eh, detta måste ske för att vi ska få upp detta till en rättegång och där folk har, rätt, har möjlighet att berätta den vetskap de besitter vad gäller denna katastrof. Idag vet vi att eh, polisen påbörjade en förundersökning den 28 september 1994 som pågick i enbart två månader. Det var en så kallad låtsasförundersökning. Officiellt pågick den i över tre år. Bredvid den här låtsasförundersökningen då som vanlig polis gjorde så gjorde Säkerhetspolisen sin utredning. Säkerhetspolisen la sin utredning under försvarssekretess och under ja, hel sekretess. Så den utredningen får inte jag som målsägare ta del av. Jag har alltså bara fått ta del av den här låtsasförundersökningen som polisen har gjort. Och där polisen lägger ner sin förundersökning med brott, man kan, inte, man kan inte se vem som har begått brottet. Brottet som har begåtts är alltså brott mot sjölagen och den officiella teorin är ju då att det är ett bogvisir som begick det här brottet mot sjölagen, i och med att bogvisiret trillade av färjan. Då... <laughs> slutändan är alltså att bogvisiret har begått ett brott mot sjölagen. Det är vad svensk polis säger. Säkerhetspolisen i sin tur säger att brottet som har begåtts lyder under försvarssekretess. Det blir väldigt konstigt det här om man tänker då att det är ett brott som har begåtts av ett bogvisir och bogvisiret då lyder under försvarssekretess. Det finns ingen logik överhuvudtaget i det här vad polisen håller på med. På 1994 så var ju polisen i Sverige hette Rikspolisstyrelsen. Rikspolisstyrelsen innefattar då all polis, både säkerhetspolisen och vanlig polis. Imorgon tänker jag titta, visa lite på organisationsplanen som polisen hade när de påbörjade den här eh, utredningen av Och Det är då, det är då liksom två parallella utredningar som pågår, en då bland vanlig polis och en bland Säkerhetspolisen. Eh, men det tittar vi på imorgon. Tack för att ni tittat. Hejdå!